det här. Okej. Alltså den här dagen. If my week wasn't weird. Om det är någon kvar från ungefär ett år sedan eller mindre ett år sedan, så känner ni igen er. Välkommen tillbaka till en ny vlogg med mig. Jag är här på morgonen så trött, för jag var ju faktiskt vaken till 3 och gjorde någonting. Ni kanske har märkt någonting på TikTok, kanske någonting på Instagram, I don't know, jag kanske har lagt ut någonting, jag vet inte, under veckan. Men jag har ju faktiskt bestämt mig att börja översätta mina, vloggar. Och det jag säger översätta, göra undertext på engelska och... Låt mig bara påminna er att jag är en liten YouTuber. Och att jag gör allt jobb själv. Det betyder jag filmar själv, jag redigerar själv, jag marknadsför själv, jag översätter själv. Jag vet inte, alltså gud. Det var så alltså jag skrattar för att delvis är jag helt baffled att jag ens satte mig ner igår och började med det här. Men också att det var jätteroligt. Nej, alltså allting med det här att göra, att redigera, det må låta som klagomål, men nej, det är jätteroligt tycker jag. Och det här var liksom så här, en till sak att göra, så från och med nu kommer jag att ge undertext, så wow. Nice. Alltså jag är ganska stolt över mig själv, för jag kämpade sönder i typ så 5 timmar eller någonting. Kanske 6. Bara för att liksom, först var det så att jag började och översätta manuellt. Sen började jag leta efter, en AI-verktyg, ett AI-verktyg. Sen gav jag upp för jag hittade ingenting bra. Började igen manuellt översätta. Gick tillbaka och letade. Hittade någonting. Det var ganska bra-ish. La in det. Var tvungen ändå gå in och manuellt redigera översättningen. Gick tillbaka. Letade efter en ny AI-verktyg. Och sen så hittade jag en riktigt bra. Och den är freaking gratis. Och den var väldigt accurate av sig. Så jag behöver, du kommer alltid vara tvungen att gå in och liksom kolla över att allting stämmer. Och då snackar vi fast alltså tidsnoteringarna var ganska bra ändå. Nej, men bara kolla liksom att det är grammatiskt rätt, att det är rätt ord, för att the end of the day, att översätta direkt, vi säger svenska till engelska, det kommer inte alltid stämma. Så jag gick ändå in och manuellt redigerade här och där. Men det var ju mer accurate än något annat verktyg. Så den här var liksom så här, jag fick bara kolla igenom min video igen. Bara så att det stämde. Och sen så vart det, eftersom den här, eller förra vloggen vart ju ändå över 30 minuter. Och deras, max på deras gratisversion är 30 minuter per video. Och alltså det var ju 1 minut över, men that's okay. Då fick jag manuellt lägga in översättningen på 1 minut. Så alltså det gick ju bara 5-10 minuter, inte ens. Så alltså det gick jättebra. Så det kommer ju bli it's going to become a thing. Like, yeah, it's done. Like, it's a part of my routine. En annan sak, i lördags när jag filmade färdigt jag filmade färdigt, the shopping haul. Och istället, för jag sa typ, nu ska jag sätta mig ner och redigera.
istället för att göra det, jag vet inte vad, alltså vi ändå hade gjort, du vet, Revolution Makeup adventskalendern. Då var jag såhär, men vet du vad, nu har jag liksom köpt ganska mycket, du vet, så här, collections och min sminkhylla vart ju kaos. Så jag bara, men jag ska lägga in det här, då måste jag liksom sortera allt. Så jag började sortera mitt smink. Sen slutade det med att jag började också, alltså jag storstädade mitt smink. Alltså jag hittade grejer, jag hittade foundation och concealer från när jag var 15. Och jag bara, det här måste jag kasta. Och så hittade jag, oh my god. Okej, jag vet inte om ni kommer ihåg det här. Det är ingenting jag har nämnt på vloggen. Det är bara så här allmänt om ni kommer ihåg det här. Men Elf brukade ha världens random paletter. Vi snackar, de hade foundation paletter, de hade blush paletter, de hade color correction palett. Och jag hade alla tre. Sen hade jag deras highlight palett också. Och sen deras, vad heter det? Deras eyeshadow palett. Det jag kommer ihåg, alltså jag har aldrig använt den där eyeshadow paletten för att den sög. Det fanns ingen pigment på den whatsoever. Det spelar ingen roll hur jag gnuggade sönder. Och det var så här små bollar också. Så här, vad var det? Så att det är 10 stycken olika färger. Och sen var det så här små bollar. Och de var hårda som bara den. Alltså lika hårda som en sten vart de. Och det spelar ingen roll hur mycket jag, du vet, höll på med borsten. Det kom ingenting på borsten. Så ändå när man höll på med fingret, det kom inte någonting heller. Det var pigmenten sög. Sen deras foundation palette, jag kommer ihåg, jag brukade använda den. Jag använde den sist när vi var i Marocko och vi hade hit en lägenhet. Och det måste ha varit 2019. Ja, 2019 var sista gången jag använde den paletten. Och jag kommer ihåg att den var ish bra. Men det var liksom sådär, för att få, vad heter det, foundation på din borste. Ja, så jag måste kasta de här. Och samtidigt skriver jag, du vet, i gruppchatten med Fato och tredjeparten. Och jag är såhär, jag håller på att sortera mitt smink. Och jag har ju köpt så mycket kollektioner, alltså från Shiglam, att jag är såhär, jag har jättemycket. Jag hade så himla mycket eyeshadow paletter som var helt nya. Alltså jag har aldrig använt dem. Och jag bara, vill någon ha någonting? Några av sakerna är ute på Vinted som jag säljer. Jag har redan sålt några saker till och med. Du vet såhär, Corpse Bride paletten, den har jag sålt. Men sen jag bara fatt och tredje parten ville ha någonting. Tredje parten, hon bara, nej, jag måste vara där för att hon är jättepetig av sig. Och Fatou, hon bara, den vill jag ha. Hon ville ta min Revolution eyeshadow palette. Och det är såhär, brand new man, I just got that. Och jag bara, du får ingenting Revolution. Alltså jag hade så mycket setting powder också. Jag bara, I don't even do that kind of makeup. Jag har ögonbrynen och ögonfransarna. That is what I do daily. Och så har jag så här everything. Oh my god. Okej, ja, så jag gick bara igenom hela grejen. Fatou fick Wonka paletten för att she deserves it. Och jag hittade en palett med liknande, vad heter det, färger. Och det var faktiskt palett jag tog med mig till Marocko. Whatever, men det var det jag gjorde istället för att, vad heter det, börja redigera. Så jag var ju vaken till 3 också. Jag vet inte om det blir lördag natt eller söndag natt, men whatever, jag är i alla fall vaken 3, så ja, jag är extra trött. Men nu ska jag sluta filma så att min arbetskollega kan göra sin grej. Så alltså så sjukt. Såklart blir jag inkallad till ett extra pass nu på morgonen. Jag har 3 paket som ska postas och jag måste ut i ens 10 minuter. Fast det är ändå ganska sjukt, för det här bevisar bara till mig att det gillar verkligen att känna folk. Det här är ett vintet paket. Jag har det redan.
Jag har inte tid för att förklara. Jag ska ut snart. Jag har inte börjat min säng. Jag har inte ens diskat färdigt. Jag har inte packat min matlåda färdigt. Den ordningen är den. Okej, jag har det. Jag har det här. Okej. Jag filmar sen. Jag kan inte filma just nu. Bye. Alla paket skickade. Hoppas alla är nöjda med sina produkter. Precis i tid. Jag orkar inte stressa. Så jag tar buss. Jag tar ju tunnelbanan som är lite senare, men that's okay. Det här var ju så här sista sekunden ändå. Så it's fine by me, I guess. Jag får extra money. Kanske inte den här månaden, nästa månad. Det behövs alltid. Oh my god. De åker upp det så rulltrappan. Det är bara barn hela vägen. Alltså. Anywho, anywhere, whatever. Ja. Jag har ingen dricka med mig. Så det blir vatten. Som det borde vara, men ja. Vi får se. Okej, jag måste sluta filma det barn igen. Ni vet vad det sjukaste? Alla mina arbetskläder och mina arbetsskor är i andra anläggningen. Och eftersom jag inte hade förväntat mig att jag skulle få ett extra pass på morgonen, så är allting där. Och jag hade hoppats på att de hade extra kläder här. I alla fall typ en kofta som jag kan bara ha på mig över, så att man vet att jag är staff. Men nej! De har inte det. Om någon säger någonting så kommer jag faktiskt säga som det är. För att alltså, jag har inget annat val än att gå runt i mina privata kläder för idag. För om jag fattar rätt så kanske de vill att jag kommer tillbaka imorgon också. Så jag tar med mig, för jag ska ändå vidare också till min anläggning sen. Så jag tar med mig min kofta, en extra tröja och mina skor. Det är så sjukt, jag tänkte på det när jag lämnade anläggningen igår efter att jag hade tränat, vilket jag ångrar för jag har jätteont när jag kommer till det. Då tänkte jag, varför har jag extra tröjan här? Jag borde ta med mig den. Och sen så var det liksom jättestressigt efter träningen, så jag glömde ju helt bort den. Det var ju meningen att jag skulle ta med mig påsen med skor i. Men det gjorde inte jag, för jag var stressad efter träningen. Så ja, här är jag idag. Herregud. Och så har jag ont i min fot. Alltså jätteont. Jag har haft ont där i lördags. Jag tror inte har jag sagt någonting om den? Storytime, I guess. När jag var 13, då bröt jag foten. Jag bröt fotleden bröt jag när jag åkte skridskor. Försökte göra en piruett och så ramlade jag på foten. Så jag bröt 8 olika ställen, och du vet den där kulan i foten var ju potatismos. Så jag har ju läkt från den. Som sjukvården ser ut, jag fick ingen rehab eller någonting efter det. Ja, jag vet. Jag hade pratat med någon där PT, han bara, varför fick du inte någon rehab? Och jag bara, de ansåg att jag inte behövde någon rehab. Och han bara, ja, där bestämde sig min kamera och ge upp på mig när jag skämtar. Det var fullt på minne, så eftersom jag har Google Fotos och betalar abonnemang hos dem, så har jag tagit på 2000 TG, whatever det är. Jag tror det är 2000 gigabyte eller någonting. Så jag rensade bara därifrån. Vad var det jag snackade om? Ja, om att jag har brutit foten. Ja, så den är ju läkt, har ingen rehab. Jag kan röra på den, jag har kört kickboxning, springer, you name it. Ibland gör det ont, ibland gör det inte ont. Jag kan inte köra fotboll. Ja, jag kan köra fotboll dock, för att det gör superont.
Och under vintrarna då blir det liksom som värst. För att det må vara läkt. Men jag har ju fortfarande titanplattor. Är det titan? Whatever, metallplattor. Och spikar i foten. Som jag kommer ha resten av mitt liv. Dricker vatten, jag tror det här är första vattnet som jag dricker idag. Mitt andra glas här. Whatever, som jag kommer ha. Alltså livet ut. Och under vintern då blir det ju som värst. För att kyla, metall, muskler. Not a good combination my friends. Så det började i lördags. Och först trodde jag typ, för du vet såhär när man får, alltså du vet såhär kramp när man sover. Och vi snackar såhär, du sträcker dig i sömnen och så får du värsta krampen som du känner av också sen efter. Jag trodde det var en sån kramp, för jag brukar få såna kramper. Inte jätteofta, men ibland. Och då brukar det ha ont i benet, sen går det över. Söndags hade också jätteont. Och det var då jag liksom sa, det var då jag sa till päronen, jag har jätteont i min fot. Fast då var det liksom, okej, det här är fotleden. Och det här är resten av benet. Det gjorde ont här borta. Så inte på fotleden, utan här borta gjorde det ont i början. Så jag bara okej, det måste vara någonting annat. Min baba han bara det måste vara kylan, du vet för det är den samma foten. Mamma hon bara det kanske är skorna, för jag går ju i boots med höjd på. Jag tror det är 5 centimeter eller någonting, för I love that. I'm short, I need a little bit of height at least. Anywho. Så mamma trodde det var skorna. Jag bara okej. Tog ändå på mig skorna igår. Och så igår hade jag också ont. Så jag haltade. Men det gjorde inte jätteont. Så jag tränade. Big mistake. Jag tränade. Och sen så var det så att jag kom hem och det gjorde så ont. Att jag bara låg whatever, jag bara kastade mig själv på min säng. För alltså jag hade så ont, alltså jag gick inte upp och duschade, utan jag låg i min säng i typ en timme, för det gjorde så himla ont. Och jag bara jätteont. Så jag haltade hela kvällen. Gick upp och duschade vid 10-tiden, för jag måste duscha efter jobbet. Det spelar ingen roll om jag har tränat eller inte tränat, jag måste duscha efter jobbet. Det är bara för att du vet, tvätta bort jobbet, energin eller någonting. Whatever. Vakna upp idag var det så mycket värre, för nu har smärtan flyttat sig härifrån. Det gör inte ont här längre, utan det flyttar ner sig till fotleden istället. Yay! And that's great. Jag har inte ens på mig arbetsskor, utan jag går inte barfota, men går i strumpor, och det är tillräckligt. I'm pain. I'm in utter pain. Jag vill bara gråta. Jag vet inte om man förväntar sig att man ska ta med sig arbetskläderna hem efter arbetspasset. I arbetskläder. Utan det är mestadels, oh my god, jag måste tvätta min ADHD. Det roliga är, jag har inte ens ADHD. Men ibland jag blir så himla distraherad. Så jag kollar ner på min data, det är smutsigt här. Och jag vill bara... Och min skärm är smutsig också. Oh my god vad den är äcklig. Herregud, är det bara jag som tänker så här? För jag har sett folk, jag har en Macbook, jag har sett andra folk med Macbook. Alltså min ångest, herregud, jag har varit tvungen att ringa runt. Jag har pratat med 3 olika freaking människor för att öppna upp ett batteri. För att byta ett batteri. Och jag kan fortfarande inte byta det batteriet, för jag vill bara gråta på plats. Jag ringde till en av mina stora bröder på företaget. Jag bara, vet du, jag byter batteri. Han bara, jag har aldrig gjort det. Då var jag tvungen att ringa till hans kompis, en annan kollega. Jag bara, kan du hjälpa mig med det här? Och så står vi båda två på olika ställen, olika platser i Stockholm och försöker öppna upp ett batteri, eller byta ett batteri. Han kan inte, jag kan inte. Jag vet inte vad jag ska säga.
Alltså den här dagen. Alltså den här dagen. Jag ringde till en annan kollega innan du höll på att ranta. Och sen var jag tvungen att göra det här. Jag sa precis det jag behöver på en tisdag morgon. Och han bara, men alltså ursäkta, den är 12. Jag bara, jag vet. Det. Jag har alldeles för ont för att stå. Så jag ska försöka sitta och vila foten. Jag behöver byta ut den här grejen. Jag behöver byta ut den här för den ser så himla äcklig ut. Alltså ser ni min skärm? Ja. Det var det, I guess. Det här kommer typ så här. Början av min vlogg kommer vara kaos. Början. Och sen, jag vet inte vad. Jag tror jag ska vlogga. Är det på ett lördag eller så? Alltså de här tjejerna är så vad ska jag säga? De här tjejerna är så otydliga. Det var det jag försökte säga. För jag trodde att vi skulle hänga lördag. Och så ringer de söndag kväll när jag sitter och försöker översätta min vlogg. Och bara prata fett random. De har lagt in mig i deras samtal. Jag vet inte varför jag ens nämnde det där. Jag är så trött. Jag är trött. Ish! Det kan vara att jag har ont. Och det är det som gör att jag har ont. Det kan vara att jag har ont. Det är det som gör att jag har ont. By the way, jag ska ut i det här vädret. Jag vet inte om det syns. Ja, precis, det syns här borta. Hur mycket det är freaking snö. Oh, that's fun. That's what I'm gonna walk through in 10 minutes. Sverige, skärp dig. Gode Gud. För en mamma som vet hur man lagar mat. Jag trodde jag var färdig fredag. Jag trodde jag var färdig för veckan med arbete. But no! Nice! Jag är helt färdig. Min fot gör inte... Jag vet inte om jag vloggade igår faktiskt. Och jag tror inte jag vloggade någonting heller i onsdags. Men min fot är lite bättre än innan. Alltså jag gick runt i sockor igår. Jag sov i sockor. Jag gick runt i sockor. Och det funkade. Så jag bara, vet du vad? Jag ska gå runt i sockor hela tiden nu. För det är typ bara det som har räddat mig. Det som gör... Det är lite bättre än innan. Det är mycket mindre ont det gör det faktiskt. Jag har fortfarande ont när jag går och allt det där. Men jag var såhär, jag ska vila idag. Jag ska vara hemma. Jag får ett samtal. Okej, för det första, jag får ett sms först. Där de är såhär, men vill du komma in och jobba? Då var det så här i en grupp. Så jag bara, okej, jag behöver inte svara. För jag vill verkligen inte gå in och jobba. Jag vill inte gå in och jobba, jag är för trött för det här. Och så ringer min chef. Och han bara, vill du jobba på det här stället? Det är ett annat ställe också. Jag bara, vill jobba på det här och det här. Du jobbar fram till den här tiden. Jag bara, you know what? Det här skriker bara att det är ett tecken från Allah subhanahu wa ta'ala att jag ska jobba idag. Så jag bara, vet du vad? Ja, jag kommer in och jobbar. Supertrevlig. Jag hade kaos igår på jobbet. Han var också sjuk, så jag frågade. Han bara, så hur gick det? Jag fick ranta sönder mig. Och han skrattar sönder sig i andra sidan medan jag skrattar och hostar. You name it. Vilken klocka? 13. Boy, jag ska ut om 2. Jag ska ut om inte ens 2, vänta. Om en! Jag har glömt att lägga in de här. Jag måste ut! Boy, jag skulle ut till 1 minut sedan. Nice. Jag har i alla fall hunnit städa någonting här hemma. Jag är glad över det. Nu måste jag bara få fram mina skor som jag vet inte var de är. Nu är ute. Gick bara ut 4 minuter senare än vad jag skulle gå ut. Nice.
I pray att ingen i ledningen ser det här, men det är det. Här ska jag sitta och äta lunch. What? Alltså de kan titta. If my week wasn't weird, it got weirder. Ja, jag fick precis också veta när vi ska hänga och det är på söndag och inte på lördag. Då får jag andas. Jag får andas och leva och redigera istället för att springa runt och jobba. Tekniskt sett så är det här också jobb, men det är roligt jobb. Alltså bokstavligt talat att jag la in att jag ska översätta mina vloggar från mig nu. Jag ser inte det som extra jobb. Det är så här, det är del av jobbet nu direkt. Jag klagar inte ens för det. Jag tycker det är så himla roligt. Alltså alla bokstavligt talat, för det är väl så här, jag kan inte prata. Nej, men det har varit så här kollegor som bara, ja, jag sa att du gör typ jag kan inte prata, men de är så här, men jag sa att du har gjort YouTube, nej, eller du har YouTube, vad heter du, eller vad tycker du? Jag blev alla som liksom har snackat om det. Jag blir så himla glad över att snacka om just det här, för det, alltså det är jobb, men det när jag väl jobbar med det så ser det inte ut som jobb, utan det är superroligt faktiskt att göra. Och jag blir bara så jätteglad. Så när folk så här börjar prata bara, men vad duktig du är, när jag bara, tack. Nej. Det var jätteroligt. Det roliga är att det här med översättningen, det bokstavligt talat, det räckte med att en söt liten person bara, men jag fattar inte vad du säger, men jag subscriber ändå. Det var det som fick mig att bara, vet du vad, jag måste översätta bara för att jag har subscribers som följer mig eller prenumererar på min kanal bara för att de gillar viben. Kan ni fatta? Jag har aldrig tänkt på det där sättet. Jag har aldrig tänkt på det innan. Det var jätteroligt. Det var jätteroligt. Så var en annan YouTube-kompis nu. Det var en kollega innan, nu är det en YouTube-kompis. Hon bara, aldrig att jag kommer hoppa på det tåget. Jag bara, vi får se hur det får bli. Och så retade hon också mig för att förra videon då hade jag lite shopping haul där jag bara, jag gjorde customize ett halsband med en anime-karaktärs namn på. Och hon bara, jag trodde jag var nörd. Jag bara, jag sa till dig att jag är jättestor nörd. Nej, det var så himla roligt. Det var jätteroligt. Jag vill hem. Jag vill hem. Jag är trött. Alltså det var inte ens meningen att jag skulle jobba idag. Jag skulle vara hemma och göra min grej. Jag skulle byta sängkläder som jag velat göra hela veckan. Jag har inte hunnit göra det för jag har haft extra pass hela veckan. Bokstavligt talat. Det här är ett extra pass till. Alltså jag har inte hunnit. Nu måste jag gå på lördag. För... Så här, 2 minuter, jag bara, I ain't running for nothing. I ain't running. Det är inte så det har kommit. Trött. Vad sa jag? Du ser, jag tänker jag är så här, mer para. Större väska. Bigger bag. Jag vet inte vad alla. Vad säger jag? Så jag jag kommer hinna. Jag stressar inte ens, jag kommer hinna med tunnelbanan. Nice. Alhamdulillah. Det var bra, det var lite lugnt. Jag har tagit några kunder. Jag är trött. Jag ska out. Jag ska hem nu. Jag ska inte... Jo, jag ska faktiskt göra lite saker. Plus att jag ska vila imorgon. Jag har ju också en vlogg som ska redigeras, som filmas nu.